Ja, men vi har ju kameran från Ikea här, knäppar som vi hittade på nätet där. Du hade lust att reda på lite grann vad det handlade om, varför den fanns, gjordes. Så den kommer ju att delas ut vid vissa, jag tror det var Ikea Family Event. Så att den kommer liksom inte att säljas eller kommer inte gå och köpa sådär. Ja, men vi får väl se hur det funkar här då. Den testade vi behöver enligt bruksanvisningen är en skruvmejsel då ifrån Ikea då, tydligen. Batterier inte från Ikea däremot, och så sen har vi hela boxen. Så då, jag vet inte, vi får väl testa här då och se helt enkelt hur det känns. Nu får vi ta och använda den här då liksom. Ska vi säga, om nu håller ni in där, men så får vi en fin snittlinje här liksom. Eller får vi det? Ja, där. Åh, titta. Kan ju passa på att säga, vad var det? 2,3 megapixel. Ja. Internt minne. Ja, exakt. 40 bilder får vi plats med det. Du ser, nu... Det känns som att bygga ihop en IKEA-möbel här. Ja, men lite så. Åh, titta! Sådär. Titta. Går det regla USB? Eller vad var det då? Ja, den sitter fast. Den verkar sitta fast då. Ja. Den sitter ju i någon form av... Kan se att det är något kretskort här inne liksom. Så. Mm-hmm. Just det. Ser förhållandevis enkel ut. Ja, exakt. Faktiskt. Då måste vi öppna här då. Ja, titta. Här ska vi alltså... Jaha, sådär. Ja, så här ser den ut på insidan alltså. Ja, men ska vi se om vi får ge batterierna där. Slänga in lite batterier. Kartong. Det är ju spännande. Perfekt för beach. Ja. Eller inte. Alltså, sökaren är ju sjukt genomtänkt. Det är ju liksom, det är budgetvarianten, men den fungerar ju väldigt bra. Det är faktiskt ganska ovanligt med genomsiktssökare på kompaktkameran eftertiden. Ja, ju... precis. Analog dessutom. Ja, precis. Där har vi sökaren då. Ja. Egentligen bara ett stansat hål. Men det är ju inbyggd zoom dessutom. Kanon! Jag ser att jag tog det. Stod det. Och bildstabilisering, då är det bara att använda bordet här. Då ska vi se här, man skulle hålla in den här knappen då. Så finns det någon sorts diod här. Så ska vi se om vi testar och håller in här. Ja, och nu lyser det grönt. Då ska man kunna ta sin bild. Eller? Testar vi här då. Och så blinkar det. Nu håller den på att spara ner här då. Kändes det bra i avtryckaren? Liksom. Ja, men det var ändå stunsigt, ganska så här, liksom. Distinkt för att vara kartong. Ja, faktiskt. Och faktiskt. Liksom... Nej. Spänning. Vi får testa med en annan dator och se. Det är inte helt hundra här. Ja, nu hämtade vi en liten netbook här. Ska vi se hur det ser ut om vi testar med den. Där, titta. Det ökte upp en flyttbar disk. Och där, nu blir det bildspel här. Här har vi ju kamerakvinnan till och med. Och där är jag, det var ju den du tog. Ja. Ja. Ja, vad säger vi? Är det mästerligt? Det är väl, bilder. För att vara papp så är det väl ändå... Jag menar, jag har ju sett sämre bilder i mobiltelefoner. Ja, men faktiskt. Vad är dina intryck av den här? Ja, men den är ju lätt och smidig och väldigt användarvänlig. Du kan inte tappa bort det i så många inställningar liksom. Det är ju... Nej. Ganska enkelt. Ja. Så, ja, vädertåligheten är kanske inte jättebra, men ja. Det är en kul grej liksom. Ja. Ja, men kul. Faktiskt. Knäppa. Knäppa. Ja, knäpp.